för att jag blev inbjuden till den här intervjun. Och för Riksarkivet så har det ju varit väldigt viktigt att medverka i det här uppdraget som ni har haft. För att jag tror en av de viktigaste delarna i det här, det är ju att vi behöver lära av varandra och lära tillsammans. Och när man läser rapporten och det exemplet man lyfter från Finland, tror jag, om jag minns rätt, så pratar man ju liksom om demokratisk fostran. Och jag tror att det är jätteviktigt att prata här och nu just om de här, hur kulturarvet och hur kulturarvsinstitutionerna kan bidra till att upprätthålla det här samhällskontraktet. Och det måste man ju börja bygga redan när barnen, tänker jag, är små. Vissa får med sig det hemifrån, andra får det inte. Och hur gör vi det här tillsammans? Jag tycker det är jätteviktigt. Och då kommer man ju in på det som också lyfts i rapporten, det här med källkritiken och att kunna värdera källorna. Och här har ju arkiven kanske en speciell funktion också, tycker jag. Därför att i arkiven så får man ju se den obearbetade, ofiltrerade informationen. Så att på frågan om att behöver vi jobba mer med användandet av kulturarvet i skolan, så säger jag ju ja. Självklart. Men för arkiven så handlar det kanske inte alltid bara om att berätta den här historien och använda källorna, utan också att verkligen bidra till den här förståelsen kring samhällskontraktet och medborgarkunskapen. Att vi i Sverige faktiskt har en tryckfrihetsförordning som gör att vi har insyn. Varför är insyn viktigt? Varför har vi meddelarfrihet i Sverige? Alltså de här verkligen demokratiska värdena. För att jag är väldigt upptagen av det här och nu, men jag tycker att det just nu är en jätteviktig fråga. Det jag tycker är positivt med rapporten också, det är ju att man lyfter in det här att kulturarvet inte bara är historia. Det tycker jag är jätteviktigt. Utan att man läser om det förgångna och historien och status som bara är. Utan att det finns så många olika delar och att det är många andra ämnesområden i skolan som skulle kunna ha nytta av att använda arkivinformation. Jag sa på ett tidigt stadium till Lars Amreus att jag tycker det är jättebra att ni har det här uppdraget och vi jättegärna hakar på. Därför att jag tror att vi skulle kunna göra mycket mer tillsammans än om var och en sitter i sitt stuprör. Jag har ju ett gäng jätteentusiastiska och jättekompetenta medarbetare som vill jobba med den skolan. Och vi skulle ju vilja jobba mycket mer. Men med de resurser vi har så är det inte riktigt helt realistiskt. Och ju mer vi kan göra tillsammans och liksom använda de resurser vi har på ett mycket smartare sätt, desto bättre. Man behöver liksom på något sätt få liksom en karta på var är behoven störst att vi lägger våra resurser. För jag tror inte att vi kan göra allt vi kanske skulle önska. Och hos mina medarbetare finns det ju oftast en jättestor önskan om att man ska göra det fysiska besöket. Och det, jag förstår ju, jag menar, jag är ju arkivarie, riksarkivarie, vi har ett fantastiskt material och det är ju en faktiskt fantastisk gåva att få jobba med det här materialet. Och det är klart att vi skulle vilja att alla Sveriges medborgare fick titta på originalhandlingarna. Men det här är ju liksom, går ju inte. Och vad är då näst bäst? Jo, men det är ju naturligtvis att kunna ta del av det här materialet, de här handlingarna, digitalt. Och det är ju ett sätt att föra ut arkivinformationen och göra den tillgänglig oavsett var man befinner sig, om man befinner sig i Sverige eller någon annanstans. Och det är ju på något sätt jätteviktigt liksom, ur ett demokratiperspektiv, att det är tillgängligt för så många som möjligt. Och då tänker jag att då måste det ju ändå vara så att det är den här digitala tillgängligheten som är viktig även för skolan, om man ska kunna nå många. Lärare har ju ett enormt press på sig. Och mycket är det som vi lägger på lärarna att de ska liksom lösa och klara av. Och skolan har ju en extremt viktig roll och alla barn går i skola oavsett. Men där tänker jag att vi måste verkligen fundera på, som jag var inne på tidigare, så hur kan vi underlätta för lärarna att hitta till oss? Och då tycker jag en jätteviktig intressant del till i rapporten är ju det här med lärarutbildningen. Jag själv för länge sedan så har ju Riksarkivet i olika konstellationer på olika sätt och på olika orter jobbat mot eller med lärarutbildningarna. Men vi har ju också sett att det blir så här, vi famlar ju också lite grann.
Och i lärarutbildningen, som i alla utbildningar, man ska trycka in så mycket som möjligt, för alla ska ju få ett jättebrett kompetens. Och då tänker jag att där vore det, tycker jag, jätteviktigt om vi tillsammans skulle kunna fundera på så här, hur ska vi jobba mot lärarutbildningarna? För bara det att lära dem att förstå att det finns massa källor ni kan använda som är helt outnyttjade, som liksom bara ligger här att bara använda. Och hur, vad kan vi från kulturarvsinstitutionerna bidra med? Det är inte så att vi får bli konkurrenter om de här lärarna som ska komma och använda vårt fantastiska kulturarv. Utan hur kan vi jobba ihop? Så. Vi måste nyttja varandra. Mm. Så att om en skolklass går till ett länsmuseum och där får ett, så har ju länsmuseet ett eget arkiv, bara det. Men också kanske ta del av material som finns hos oss och sätter det i ett sammanhang, så är ju jag jätteglad för det. Och det tycker jag ju, det där utbytet tycker jag är lite dåligt mellan våra sektorer. Vi pratar, vi kan gärna ofta prata om det, men det är svårt att skriva till handling kring det. Mm. Och att just det där att man kan lägga olika lager på varandra. Därför att då blir det ju mer, liksom, då blir ju kulturarvet ännu mer värt, om du förstår vad jag menar. Det finns många olika lager med kunskap som man bygger på. Med olika aspekter som man kan ge till eleverna. Vid ett och samma tillfällen att man ska behöva springa till eller söka på olika digitala källor på olika delar. Vad roligt det vore att fortsätta samarbeta, tycker jag. Ja, men det tycker jag. Mm. Nej, men jätteintressant rapport. Och jag tänker att det är ett jättebra steg framåt. För fortsatt samarbete. Ja, jag känner mig också väldigt entusiastisk. Vad bra. Då slutar vi den känslan, ja, tror jag. Det gör vi. Tack så hemskt mycket för att vi fick intervjua dig, Karin. Ja, tack.